Minestronesoppa. Ja, men kör, välkommen till Hjälbys. Det är dags att göra minestronesoppa. Ja, så som jag tror att den ska vara. Det finns säkert jättemånga olika recept där ute. Men jag ska visa hur jag tänker göra det på mitt vis. Jag börjar med två morötter. Jag har skalat dem. Jag ska då ta väck de fula ändarna först då. Och dela upp dem i mindre bitar. Slanta upp dem. Ja, typ så. Jag vet mycket väl att originalreceptet är det färs i. Köttfärs, malet. Man kan ha kycklingfärs, men jag ska göra på kycklingkött. En vitlöksklyfta. 1,5 liter kallt vatten har jag i en kastrull. På med plattan. I med morötterna. Och ja, ett par matskedar tomatpuré. 1, 2, 3 cirka. Och 3,5, 4. En köttbuljong och en grönsaksbuljong. Och så ska vi rison. 2 deciliter. Man ska kokas 8-9 minuter, så jag häller upp risonin i ett 2 deciliter mått. Det går bra med valfri pasta. Ja, de är så jättesmå. Det är inget ris, utan det är pasta. Krossade tomater, en burk. Och en vitlöksklyfta som vi pressar i. Ska vi låta det här komma upp i kok. I med risonin. Kycklingköttet, ja, det har jag skurit upp i lagom munsbitar. Lite, ja, vad heter det? Vegeta. Bör man en tesked ungefär. Så får man då smaka av efterhand. Och eventuellt ska vi ha lite habanero också. Vitpeppar ska i. Men jag häller väl i risonin. Ska det här puttra i 9 minuter, 8 ungefär. Så på med locket. Minestronsoppa, ja, det fick man i skolan. Jag minns den, men jag tror inte den var riktigt så här som jag gör den. Jag för mig att det var ärtor också i den, men jag tänkte kanske en sån här. Här i kuvert. Jag vill få smaka av buljongen. Börja med vitpeppar. Ungefär kryddmått, lite till kanske. Herbamare. Tesked. Smak av. Vi låter det komma upp lite till, men jag kan lika bra ta i med Vegeta. Och smaka. Jo, men det här får stå och koka en liten stund. Det börjar puttra nu, så vi kan börja räkna tiden på risonin. 8 minuter. Och medan det puttrar så kan vi alltid lägga i köttet. För det vill man också ha varmt. Och smaka. På buljongen. Nami, vi låter den stå ett tag och nu, det är 6 minuter kvar på den. Här är kuvert.
en minut kvar, sen ska vi låta den stå och vila en stund. Men vi ska ju smaka. Lite olivolja. Varmt. Jag vill att den ska bli lite tjockare, så vi tar in lite redning så det inte bara blir bläsk. Så, matsked ungefär. Och nu smakar vi av och kollar om risonin är färdig. Ni måste ju veta. Ja, 2 minuter till. Men buljongen är god. Då låter vi den puttra 2 minuter till. Men då släcker vi för plattan och smakar av. Jo, men den får stå ett par minuter. Ja, då är det dags att plejta. Ja, en klick crème fraîche. Så, lite olivolja. Men spana in den här. Minestrone med kycklingkött på mitt vis. Jo tack, det här var gott. Men varmt. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen jag gör er dag på ett eller annat vis och inspirerar er till en sån här grej. Som gör en minestronesoppa. Behöver inte vara enligt originalreceptet. Man kan själv fantisera ihop lite hur det ska vara. Får ni ha det. Tja!